Ja, då är jag på min andra resa med campen. Och det är den 14 augusti och jag är på väg till Norge. Och idag har jag kört till Stekenjokk där jag ska övernatta. Och Stekenjokk ligger i Jämtlands län. Och Stekenjokk ligger på Karlfjället och är ett högfjällsområde. Och vägen här är den berömda Vildmarksvägen. Stekenjokk är bara den gamla koppargruvan som Boliden drivit. Men nu är det dags att fixa middagen. Och gruvan stängde för 35 år sedan och var i drift från 1976 till 1988. Och gruvbrytningen skedde till största del under jord med så kallad igensättningsbrytning. Och Stekenjokk är en del av samernas renbetesområde under sommaren. Och söder om Stekenjokk kan man åka skidor även på sommaren. Och just söder om Stekenjokkplatån ligger Korallgrottan, som är Sveriges längsta grotta, som man kan besöka med guide. Idag ser man lite rester av gruvan där Vildmarksvägen passerar. Och resan startade i morse och har gått genom Luleå och Piteå till Markbygden som blir Europas största landbaserade vindkraftpark. Och här har man avverkat berg efter berg med massor av vägar fram till snurrorna. Ja, det ser då inte något trevligt ut. Och nästan allt för en fikapaus i Arvidsjaur. Och därifrån söderut genom Sorsele och över Vindelälven. Och det finns mycket ödemark även i Västerbottens inland. Och jag fortsätter på små vägar som jag aldrig tidigare kört på. Och vägen passerar Lillsjöforsen som ligger i Bångnäs i Vilhelmina kommun. Och forsen är en avrinning från Kultsjön.
Och fortsätter man en bit västerut kommer man till Trappstegsforsen som ligger nära Saxnäs i utloppet av Kultsjön. Och det är samma vatten som rinner genom Litsjöforsen. Och jag fortsätter en liten bit och kommer till Klimpfjäll som ligger intill Kultsjön. Och Kultsjön är huvudavrinningsområde till Ångermanälven. Och Vildmarsvägen passerar Klimpfjäll västerut. Och första etappen fortsätter söderut hit till Stekenjokk och första övernattningen. Och dagens etapp blev 71,6 mil. Ny dag och efter frukosten fortsätter jag längs Vildmarsvägen söderut. Vägen börjar i Vilhelmina och går runt via Stekenjokk och Gäddede och vidare till Strömsund. Och röda markeringen på vägen är den sträcka som är stängd från 16 oktober till 6 juni. Det är här i Stekenjokk som Vildmarsvägens namn står för Vildmar. Och här kommer man till Strömsunds kommun. Och vägen är Sveriges högst belägna asfaltväg på 876 meter över havet som går över Borgafjäll. Och så här ser det ut när vägen öppnas genom Stekenjokk. SMHI har en väderstation i området och den noterade att Stekenjokk var i genomsnitt den kallaste platsen i Sverige i oktober 2007. Man har även svenskt rekord i högsta medelvindhastighet med 47,8 meter per sekund i januari år 2017. Sen går det nerför från platån under många kilometer. Och över floden som rinner ner i Ankarvattnet. Och vidare längs med sjön Jormvattnet och till Gäddede som ligger intill Kvarnbergsvattnet. Tyvärr så missade jag Gaustafallet som ligger strax innan man kör över floden. Gäddede ligger i Strömsunds kommun i Jämtlands län. Sjöarna här ingår i sjösystemet Ströms-Vattudal. Och här måste jag tanka bilen och handla lite mat samt ta en kaffepaus. Ja, då är jag i Norge och Gäddede ligger endast 5 kilometer från norska gränsen. Och
jag fortsätter västerut längs väg 342 och lämnar fjällområdet bakom mig. Och här är det 8 kilometer i timmen som gäller. Och vägen går genom jordbruksområden och små samhällen. Och så var det dags att göra ett stopp för att inta lunchen. Och jag fortsätter. Och nu har jag kommit på väg E6 som går längs Norge. Från Oslo ända upp till Kirkenes. Och E6 börjar i Trelleborg. Och E6 fortsätter söderut längs med Trondheimfjorden. Och här hittade jag en parkering för en kopp kaffe ute i det fria. När en gång vädret tillåter det. Och man kör genom massor av tunnlar och många är flera kilometer långa. Nu närmar jag Trondheim och staden har en vacker kyrka som jag tänkte ta en titt på. Och Trondheim har 195 000 invånare och ligger i Trøndelag fylke. Och Trondheims kommun är Norges tredje folkrikaste kommun. Och staden grundades redan år 997 av kungen Olav Tryggvason och var Norges huvudstad fram till 1217. Och där framme står den mäktiga kyrkan. Och Nidarosdomen började byggas 1070 över Olav den heliges grav och blev färdigbyggd 1320. Nidarosdomen är en medeltida katedral och är efter Uppsala domkyrka Skandinaviens största kyrka. Och kyrkan var en gång säte för ett ärkebiskopsdöme som sträckte sig över hela dagens Norge och delar av Sverige med öarna ända bort till Grönland. Trondheim är idag ett stort utbildningscentrum med forskning inom teknik och medicin. Det finns cirka 40 000 studenter i staden. Då var det dags att fortsätta igen ut på E6. Och här lämnar jag E6 och tar av på E39 västerut. Här fortsätter vägen över fjorden med en färja. Och vissa fjordar går vägen i en tunnel under fjorden. Färjan kostar 150 kronor. Plus flera vägavgifter som man får en faktura på senare. Färjan över fjorden tar cirka 20 minuter. Och det är 2 färjor som går fram och tillbaks hela tiden.
Det börjar bli kväll, så nu söker jag ett ställe att parkera på över natten. Här kommer en parkering, så jag gör ett slut för dagens körning med pasta och falukorv. Och dagens färd har gått söderut, från Stekenjokk och vidare västerut från Gäddede, med stopp i Trondheim. Och dagens etapp blev 53 mil och totalt 124 mil. Och efter en tidig frukost drar jag vidare. Och det bullrade lite i natt när lastbilarna passerade. Det fortsätter att regna och att köra runt i Norge är otroligt, för det kvittar nästan vart i Norge man kör, så ser man vackra vyer med otrolig natur. Ja, då kommer jag till det som kallas för The Atlantic Ocean Road. Och det är en känd turistväg som förbinder Averön med fastlandet. Vägen är 8,3 kilometer lång och går över en rad av små öar. Och man passerar över 8 broar innan man är framme på Averön, som är sista och största ön i raden. Vägen öppnades 1989 och är tullfri och har turistvägsstatus. Och vägen går mellan Bud och Kristiansund. Efter att jag handlat lite mat vänder jag tillbaka till broarna. Och jag tar in på parkeringen på Eldhusöja med turistinformationshallen som öppnas senare under morgonen. Och här kan man ta igång rampen som går runt ön bak i turistinformationen. Och ön är täckt av mossa och små växter. Och här blåser oftast västerifrån. Eller så har det lugnt väder. Det sägs ha dessa 2 vädertyper här. Och rakt västerut här över Atlanten kommer man till Island och Grönland. Och där ser man den högsta av broarna som är Myrbarbroa och den mest imponerande bron.
Man har satt upp en minnessten för det som for ut till havs men aldrig kom tillbaks. Och vägen ser ut att gå rakt upp i himlen. Och sommartid kan man även ta en båttur från ön Åholmen som går längs med vägen. Också lite drönarvier nu när blåsten inte är som värst. Man kan även fortsätta norrut och runda söderut igen, där vägen går genom 2 tunnlar under fjorden. Då lämnar jag Atlantic Ocean Road och kör söderut. Och nu är jag kaffesugen och kör in på en parkering för att koka en kopp härligt kaffe. Härifrån går en led bort till Trollkyrka som består av 3 grottor med underjordiska bäckar och forsar. Och grottorna ligger cirka 1,5 timmes vandring och leden går upp för berget med 400 meters stigning. Då fortsätter jag igen genom samhället Molde och genom tunneln under fjorden. Och till färjeläget i Sölsnäs som går över Langfjorden till Åfarnäs. Och även här går färjorna fram och tillbaka hela tiden. Och sträckan är drygt 3 kilometer och tar cirka 25 minuter. Här i Åndalsnäs ska jag ta av till vänster eller österut och sedan söderut på en mindre väg. Och vägen går in i Isterdalen och efter ett tag kommer man till Trollstigen camping. Det var en typisk turistfälla, så jag kör vidare efter väg 63. Det är höga berg med massor av vattenfall som rinner ner för sluttningarna på båda sidor av dalen. Och här kommer en parkeringsplats. Jag gör ett stopp för att fixa lunchen och hoppas samtidigt att molnbasen ska höjas.
Och efter lunchen fortsätter jag uppför längs den smala vägen. Och här kommer en till parkering för ett fotostopp. Det är ett perfekt ställe för fotografering innan man kommer upp på Trollstigen. Trollstigen är en vägsträcka på fylkesväg 63 i Rauma kommun i Romsdal. Vägen öppnades av kung Håkon den 7 1936 efter en byggtid på 8 år. Vägen omges av flera berg på över 1000 meter. Och vägens högsta punkt är 850 meter över havet och slingrar sig med 11 hålnåskurvor från Isterdalen till Stig Rora. Här finns en liten parkering där man kan stanna för att fota största fallet som fortsätter nerför under bron. Från bron får man en fin utsikt ner över dalen och den slingrande vägen. Och största fallet, Stigforsen,
faller först 180 meter rakt ner och därefter fortsätter 240 meter ut efter bergssidan. Och Trollstigen är en av Norges största turistattraktioner. Och jag fortsätter uppför, men tyvärr så ligger molnen tätt kvar över bergen. Och högst upp kommer man helt in i molnen och man ser nästan ingenting. Längst upp finns en stor parkering på Trollstigsplatån. Och så här ser det ut i klart väder med utsiktsplatsen. Ja, då är det bara att vända och köra nerför igen. Vägen är stängd vintertid och öppnar vanligtvis i mitten av maj och stänger i mitten av oktober. Vägen har reparerats 2005 för att förhindra nedfallande stenar, som gjorde vägen mycket säkrare att färdas på. Och då är jag nere igen vid parkeringen. Fuktigheten gör dalen till en grönskande oas. Och då lämnar jag dalen och söker mig till färjeläget för att ta mig över fjorden igen. Och nu ska jag söka nya vägar för att fortsätta resa mot Trondheim igen. Och här har jag väg 70 österut som går mot E6.
Och dessa höga vattenfall ser man massor av när man kör i vårt vackra broderland i väst. Och igår tar jag in på en camping för att få tillgång till en dusch. Dagens färd har gått först till första huvudmålet som är Atlantic Ocean Road och därefter till resans andra huvudmål Trollstigen och sedan nordösterut. Och dagens tripp blev 42 mil och totalt 166 mil på resan. Och dags för middag. Och husdelsbatteriet laddar jag med solpanelen och behöver inte köpa el för laddning. Efter middagen tar jag en titt runt i omgivningen mittemot campingen. Ny dag och efter frukosten rullar jag vidare. Och väg 70 fortsatte längs sluttningen med en djup dal nedanför. Ja, nu får man tänka sig för när man ska ut med traktorn för att bruka ängen i sluttningen. Det tar lång tid att köra i Norge, då de flesta vägarna har 80 km som maxhastighet och många sträckor på 60 km i timmen. Och nu är det dags för en lunch och svänga in på parkeringen. Och jag är tillbaka på E6 igen på väg norrut som går genom Trondheim. Och här i Stören hittar jag en lämplig parkering för en kaffepaus. Och söder om Trondheim tar jag av på små vägar för att gena till vägen mot Åre. Och vägen går genom jordbruksmark och skogsområden. Och här i Homla gör jag ett stopp för att promenera leden ner till Storforsen.
Och leden går genom Humlas egen regnskog, som det beskrivs på informationstavlan. Och leden går genom gammal skog. Och på många ställen har man lagt ut ramper som markskydd. Här har man gjort små verandor med sittbänkar, där folk kan sitta och fika med vy mot fallet. Och det dånar i det 40 meter höga fallet i Storforsen. Och i området finns även vandringsleder. Och jag rullar vidare och kommer ut på väg E14 som går österut. Och här går jag in för att tanka bilen, vilket är en betydligt trevligare upplevelse än att tanka i Sverige. Och dieseln går på 18,80 svenska kronor per liter. Och jag fortsätter österut och kommer till tullstationen efter vägen som går till Åre och Östersund. Och ett par kilometer från gränsen kommer man till Storlien, som är en ort för friluftsliv. Alpin skidåkning och längdskidåkning är de aktiviteter som lockar mest besökare. Och Storlien har bara 67 invånare, men desto mer turister. Och efter ett tag kommer jag till den stora skidorten Åre med Åresjön nedanför. Åre har 3500 invånare, men enormt mycket turister, speciellt vintertid för slalomåkning. Ja, det är första gången jag är i Åre, så man måste ju köra in i samhället för att se hur det ser ut här. Åre är Sveriges största fjällsport och alpinskidort. Orten har en av landets mest utvecklade och största besöksnäring.
Och intill Åre ligger berget Åreskutan som reser sig 1420 meter över havet. Och jag kör vidare och nedanför ser man Åresjön som är Indalsälvens tillflöde. Och så gör jag stopp för dagen in till Ristlafallet. Och först middag och sedan en titt på fallet. Ristlafallet som tillhör Indalsälven är 14 meter högt och 50 meter brett. Och filmen Ronja Rövardotter är inspelad här och fallet gestaltar Glupafallet i filmen. Och dagens sträcka har gått norrut och sedan österut. Och dagens tripp blev 36 mil och totalt 203 mil. Och tidigt nästa morgon drar jag iväg genom ett dimmigt Järpen. Det är kallt så här på morgonen och nästa ort blir Östersund. Och i Östersund tar jag E45 norrut som är inlandsvägen. Och här kommer jag till Strömsund och här ska jag göra en avstickare västerut. Vägen blir mindre och mindre och även grusväg genom Espenäs. Och sista biten uppför på kullen till Höstoppen. Och här skulle jag hälsa på Göran som anlitat mig som reseguide för Norrskog 2 gånger till Ryssland och 1 gång till Estland. Men tyvärr så var det inte hemma. Beskedet jag fick av hans syster som bodde i huset bredvid. Och jag promenerar en bit framåt till huset där mågen Gunnar Westrin som barn tillbringat somrarna med familjen. Från mammas gård har man en fin utsikt över Strömsvattudal västerut. Och då lämnar jag Höstoppen för att fortsätta resan norrut. Och efter ett tag lämnar jag inlandsvägen för att ta av österut. Och till Vännäs, där jag gör mitt sista stopp på resan hos min son Daniel. Och läget går inte att klaga på med Umeälven nedanför. Och där tomten går ända ner till älven.
Dagens sträcka blev 49 mil och totalt 252 mil. Och nästa dag drar jag iväg tidigt på morgonen. Och på lördag eftermiddag är jag hemma igen. Och sista sträckan blev 57 mil och hela resans distans blev 310 mil.